Bonjour, bonjour. Här är vi. Vi hämtar Juju i Aix-en-Provence. Här är hon. Ja, och nu är vi i en stad som heter Cassis. Det kanske kommer crème du Cassis härifrån, man vet aldrig. Här är vi. Vi ska ta en sväng här i stan idag. I den här lilla stad, det är vid kusten och 40 minuter från Aix-en-Provence där Juju bor. Vi får se om crème du Cassis är härifrån. Okej, vi är här i centrum med på en liten torget här. Ni kan se en liten torget, väldigt pittoresk och väldigt trevligt. Ja, men då rullar vi till stan. Här är vi på torget i Cassis. Och här har de en handelstorget. Här är vitlök. En färska vitlök som har inte kurerat. Så sen efter kureringsprocess då blir de torrt. Och ser det som mest som de andra vitlök som vi känner till. Mycket tomater. Titta vilka många sorts tomater har vi där. Ja, väldigt bra. Och sen många olika frukter och grönsaker här. C'est tout bon, vous pouvez prendre une du tac. Ali, ó, tem mais. Ja, vi har köpt lite vitlök provençal. Ja, lite kronärtskocka. Väldigt goda grejer här. Det är en jättestor marknad. Det säljs massor med ostar och grönsaker. Och titta vilken stor. Jag ska säkert ta en promenad på andra sidan. Men här kan man se ungefär vilka stil har staden här. Jaha, här är hamnen och man får inte, det står där, man får inte ha i bikini eller badbyxor. Man ska bara ta vanliga kläder på. Och här sitter alla café och restauranger och strandspromenad. Och här på den andra sidan där, parkerar båtarna som åker till det här nationalpark Le Calanque. Le Calanque är en park som för att härifrån till Marseille är ungefär 2 timmars gå. Den finns en bergformation av kalksten, limestone. Och de gör en väldigt finare och väldigt attraktiv för turisternas formation. För att de gör sådana små fjords. Det är en 2 timmars promenad här på Marseille som är väldigt trevligt. Och då går man igenom det här nationalpark och se den här Le Calanque. Jag ska lämna namn skriven här för att då kan ni söka vad betyder det, vad finns i den här parken. Men det är en väldigt känd saker här. Ja, här köper man sådana biljett till båtarna till att titta på den här Le Calanque nationalpark. Och det är folk som väntar på nästa båt som ska till den här Calanque. Och där på kanten, vi åker nu till lite framåt här utanför hamnen. Och då kan man se havet
Medelhavet, va? Här är det. Mycket folk här idag är helgen. Och ja, vi kommer till stranden här. Ja, intressant. Jag hade ingen aning att det var en strand här. Jag trodde det var klippan. Fint, det är mycket berg här. Om man ser där borta. Finns ett berg där. Idag är en solig dag. Det finns, men jag tror att det är fortfarande kallt att bada. Man ser inte någon som badar. Där finns en som badar. Ett barn. Och sen där borta bakom barnen finns någon som badar där. Det är inte så många. Och det är fortfarande väldigt blå. Jag vet inte om ni kan se där. Väldigt blå. Ja, det här är en karta av Calais. Hamnen. Vi var här på stranden. Och här tog vi en kaffe. Så nu ska vi ta en promenad här och här. Sen man går ditåt. Då är det till Marseille. Och till det här Le Calanque. Ja, fint. Så mycket folk kan nu inte vara tillbaka. Måste vara till påsk. Det är påsk. Här är inne i stan. Små gator. Och sen små kaféer. Det är fortfarande tidigt. Inte tidigt, men ja, inte lunchdags. Jag tänker på att allt dessa plats är fullt med folk vid lunch. Praliner. Ja, de gör det här söta mandeln. Gott som fan. Cassis kanske är det. Den lilla gatan går från stranden där. Direkt. Och sen här uppe till kyrkan. Där vi är på väg nu. Det var en kyrka här uppe. Vi får se om en 3 är härifrån. Kyrkans lite torget här ute.
Här är den kyrka i Cassis. Lite torget här utanför. Och väldigt lugnt, inte så mycket turister här. Trots att det är långfredag, verkar vara. Och påsk. Verkar vara inte så många som kommer till kyrkan. En väldigt pittoresk torget här utanför kyrkan. Det här är en tavla på de barn som dödades för Frans i första världskriget. Och här i kyrkan finns för barn. Det är, på andra sidan finns det Sant Anton. Här, kyrkan, torget. Och sen staden fortsätter där. Den här gatan går från kyrkan neråt till det här torget där vi såg marknad. Restaurang och kafé börjar servera på gatorna. Ja. Jag dricker en med mina kompisar och en lagom.